Välkomna hit till den här första punkten, den första dagen i Öresundshuset i Almedalen. Vad kul att se så många så morgontidiga redan nu. Miljöinspektörer blir brottsbekämpare tillsammans för ett tryggare Malmö. Det är titeln. Och det rymmer mycket mer ingångsvinklar, juridiska dilemman och problem och intressen vad vi hade kunnat tro. Därför att det som polisen kan inte bara kompletteras med det som de tillsynspersonerna kan, inspektörerna, utan de kan göra inspektörerna det som polisen inte kan. Och det här blir samtidigt som det pågår ett försök med detta i Malmö som kanske blir permanent. Det har gjorts i Södertälje. Där kommer vi se exempel på det. Och så kommer de två kommunstyrelseordförarna på de ställena att faktiskt vara här och berätta om hur det har gått till och hur det kommer att fungera och hur man skulle kunna göra något mer av det. Vilka politiska krav som skulle kunna ställas och hur framtiden kan se ut. Detta samtidigt som delegationen mot segregation tillsattes i mars och fick en kommunstyrelseordförande från Sundbyberg som utredningsman. Men mycket viktiga ingångar till just detta, inspektörer som blir brottsbekämpare. Därför att brottsbekämpning finns med där. Och därför börjar vi i den ända med delegationen mot segregation och med Jonas Nygren. Välkommen. Tack. Du ser vilken aktiv publik så här tidigt på morgonen. Ja, verkligen. Ja, imponerande. Visst värmer det magen att få en applåd så här dags? Absolut, absolut. Alltså Almedalen kan inte börja utan den första punkten och vi inleder alltså Almedalen i Öresundshuset. Välkommen att se dig Jonas Nygren. Uppdraget du har fått av Ibrahim Baylan var alltså, beskriv det kort. I grunden så handlade det om en medvetenhet om att man har gjort otroligt många insatser från 95 och framåt. Blommanpengar och det har varit storstadssatsningar och det har varit satsning på urban stadsutveckling och summerar man vad man har gjort så är det otroligt mycket pengar man har använt under de här åren. Och tittar man på effekten av alla insatser så kan man konstatera att för enskilda individer har de här satsningarna inneburit otroligt mycket. Men tittar man på strukturen och helheten så kvarstår i princip klyftorna och problemen från 95 och framåt och att de till och med ökat något. Så utifrån det så är vårt uppdrag att fundera på hur man kan jobba ihop bättre stat, kommun, region, landsting för att använda skattepengarna på ett bättre sätt för att få till åtgärder som faktiskt förändrar situationen och se till att vi då stärker integrationen och minskar segregationen. Det är liksom uppdraget. Vad är slags nyckeltal för målet? När vi har nått dit då har vi nått vart vi ska. Och det är väl också en del av utmaningen att jag tror att det finns otroligt många bilder av segregationsproblemet och att det är en otroligt komplex fråga. Och då kan man säga att komplexa frågor kan man inte förenkla för mycket. Så vi måste nog konstatera att det här är en komplex fråga. Det är en svår fråga och det finns väldigt många olika problem inom ramen för det vi pratar om segregation. Och sen finns det också saker vi idag säger är problem som kanske inte är problem. Och med det sagt så nu har jag varit igång i 2-3 månader så att jag tror att en del av vårt uppdrag handlar också om att få fram kunskap, fakta. Det finns otroligt mycket kunskap inom det här området men den är inte tillräckligt sammanställd och den är inte använd på rätt sätt. Så att vi måste jobba nu för att försöka få en bättre helhetsbild. Och också vara väldigt ödmjuk och lyssna på olika perspektiv som finns på den här frågan. Mm. Så som svar på den så vi är inte riktigt där än. Att vi kan sätta ner foten och säga att det här ska göras, så här ska vi jobba, så här ser vi på framtiden. Utan vi är i fasen att samla ihop information och försöka fundera på vad var det som inte funkade innan. Och det har vi hunnit göra. Vi har sett liksom utvärderingarna från de om jag skulle säga vad kommer ni föreslå så kommer du säga att det inte är dags än. Men jag vill ändå höra lite riktningar, lite vad det är viktigt, vad som betonas. Jag ska läsa i de här, när det Baylan skrev i pressmeddelandet att vi ska minska arbetslösheten, långtidsarbetslösheten, lyfta skolorna och elevernas resultat, stärka samhällsservicen och minska bostadssegregationen, stärka demokratin och stödja det civila samhället. Och så överst, bekämpa brottsligheten. Mm. Så varför står det överst? De här fem områden är de som man har pekat ut som man säger man måste jobba med för att få till en förändring. Och anledningen till att just den frågan står över så handlar väl om tilltron till samhället. Brister vi i ordning och reda, känslan av att samhället håller ihop och fungerar. Brister man i de mest grundläggande bitarna, då tappar också människor tilltron till
staten och det offentliga och gemensamma. Och det är därför som det ändå är, står högst upp. Men det innebär inte att det är mer prioriterat, utan vårt uppdrag är att jobba med alla fem områdena. Och vårt uppdrag är också att jobba inom ramen för det vi ändå ser som man har i Sverige. Det vill säga en ganska stor generell välfärd. Och att kommunerna är de mest avgörande aktörerna. Det är också en viktig del av uppdraget. Att det är på lokal nivå som man kan göra förändring. Du är, har varit KSO, alltså kommunstyrelseordförande i Sundbyberg. Och är förbundschef på Hyresgästföreningen. Ja. Varför fick du just det här uppdraget av Delegationen mot segregation? Bra fråga. Men... Och svara ödmjukt på den frågan. Ja, men jag tror att det är, när jag har fört resonemang med samordningsministern, så det han trycker på är min erfarenhet från den kommunala nivån. Det är otroligt viktigt att staten förstår hur det fungerar i en kommun. Och därför så är jag då den som fick ansvaret att leda här arbetet. Men sen också såklart att jag har erfarenhet från civilsektorn som är otroligt viktig. För det är ju klart att vi måste använda alla de gemensamma resurser som finns och fundera på hur man också kan använda det civila samhället på olika sätt och vis. Så Hyresgästföreningen är ju en ganska stor då, part vad det gäller om man tittar på civilsamhället. Då. Och ett av uppdragen var också att stödja det civila samhället. Hur då? Det är ju kanske en av de större utmaningarna, för om man tittar tillbaka på alla de utvärderingar som har genomförts av de här olika satsningarna som har varit sedan 95 och framåt, så finns det några saker som lyfts. Och en av de saker som man riktar en liten kritik mot är att det har varit väldigt mycket projektpengar. Och jag tror att när jag träffar då olika ideella organisationer så pratar man gärna om projektträsk. Och det man ser lite grann är att de här pengarna inte får full effekt. För det är väldigt kortsiktigt om man går in i ett område och man gör väldigt mycket. Och sen helt plötsligt tar pengarna slut. Och så känner de boende att man sviker och lämnar. Och vi måste hitta sätt att jobba med civilsamhället. Och som innebär att vi kan skapa förutsättningar för långsiktighet. Att man kan vara närvarande, konstant och finnas där. Du har hört en del av det som har gjorts i Malmö och det som har gjorts i Södertälje i brottsbekämpning med hjälp av den kommunala tillsynen, vilket är ett fantastiskt tema för oss idag. Vad kan du säga från nationell nivå om det redan nu? En del av uppdraget som vi har är ju att sätta fingret på problem. Så det som jag kan ta med mig och som jag är lite nyfiken på, det är ju vad funkar inte idag? Vad måste man göra för förändringar? Finns det lagstiftning man måste se över? Sådana bitar. För någonstans så finns det otroligt många bra initiativ. Det sker otroligt mycket i det här landet för tillfället. Men det är klart att vi måste fundera på vad kan man göra för att smörja ännu bättre och se till att det blir ännu enklare att göra bra insatser och bra jobb lokalt. När är du klar med det här uppdraget? Det här uppdraget, vi har löst problemet då i slutet på året. För då så är det faktiskt som så att delegationen mot segregation kommer att vara på plats från 1 januari nästa år. Då blir det en myndighet. Så det här är en organisationskommitté som också har möjlighet att redan i år fördela pengar, ungefär 35 miljoner till olika insatser. Så att vi är från 1 januari nästa år en myndighet som ska jobba långsiktigt fram till 2025, det vill säga 8 år då. Och det är väl så långsiktigt man kan vara i statlig. Men du ska inte bli generaldirektör för den myndigheten då? Det är en traditionell rekryteringsprocess, så alla som är intresserade får söka då. Kommer du söka? Det vet jag inte. Du, jag har varit i Sundbyberg många gånger. Jag kan säga en sak, att de pratar inte den dialekt du pratar där. Nej, precis. Den här är ju... Var kommer du ifrån? Ja, men det är en blandning av... Jag är uppvuxen i Fagersta i Bruksort. Och sen har jag bott i Helsingborg. Så blandar man skånska och Fagerstamål så får man den här dialekten då. Oväntat. Det är väldigt oväntat, men det är ganska mycket som är oväntat. Så att, ja. Tack så länge, Jonas Nygren, och välkommen tillbaka lite senare. Tack. Så vad gör de då i Malmö? Vi tar hit miljödirektören från Malmö stad, Kerstin Åkervall, och hennes miljöinspektör, Caroline Tandefelt. Välkomna båda två. Du presenterade Caroline som hennes miljöinspektör. Jag är väl. Jag förstår, Malmöbornas miljöinspektör. Välkomna mycket båda två. Det jag vill höra är, vad är det ni har gjort som är annorlunda? Vad är det som är så har visat sig vara så väldigt konstruktivt? Ska vi börja med Kerstin? Vad är det ni har gjort? Vi har satsat en del av våra inspektörstimmar på att gå ut och
både störa och hitta verksamheter som inte riktigt följer lagen. Skrotfirmor, bilverkstäder, slumförvaltare utav fastigheter, svartklubbar. Och det är uppsökande tillsyn. För normalt sett så bedrivs ju tillsyn genom att man anmäler att man bedriver en verksamhet. Vi får in en viss avgift för att vi ska bedriva tillsyn. Det är ett statligt uppdrag vi har att göra det. Och det är då det fungerar som vanligt, så att säga, och som det ska. Sen finns det ju de som inte talar om att de finns och som inte riktigt är ovanför radarn, utan de som befinner sig i en viss kriminalitet. Och som inte betalar avgifter till er. De betalar inga avgifter till oss, och de kanske inte är med i momsen eller på annat sätt befinner sig utanför samhällsstrukturen. Men det ska ju finansiera er verksamhet. Ja, men vi tar en liten del utav de vita verksamheternas pengar. För att de är ju bekänta. Jag menar, de vanliga bilfirmorna som har service och annat, de är väldigt bekänta utav att vi stör de som inte är seriösa och kan få bort en del. Men det är faktiskt också så att förra året så det var 65 eller 66 verksamheter som inte var registrerade tidigare och som blev efter våra tillsyner för att de inte visste hur de skulle ha gjort. Så att där är ju den effekten också. Det är inte bara de som inte vill göra rätt, utan det är de som vill göra rätt och inte kan också. Men den stora delen är de som vet att de bedriver en verksamhet som man inte bör. Så 55-60 sa du när jag pratade 60, med telefon. Ja, okej. Okay. Jag tror det var 65. Mm. 65? Mm. Som förmedlar nya avgifter och förstärker gärna ekonomi. Ja, men framförallt så följer de lagen och hanterar det som de ska. Ja. Men problemet är väl, är inte det ett dilemma att de schyssta ska betala för de oschyssta? Det är klart det. Det är inte rätt. Utan egentligen så ska man få tillsyn för hela den pengen man betalar till oss, till sin egen verksamhet. Men vi har ju inga andra pengar än avgifter, kommunbidrag eller statliga bidrag. Om det vill jag återkomma till. Det är du välkommen att göra. Du, Kerstin, med all respekt för din erfarenhet i kunnande engagemang, men du sitter bakom ett skrivbord och så skickar du ut miljöinspektörer. Jag har i alla fall varit ute med dem under en dag för att se hur det går till och för att se, känns det bra? Är det okej? Okay? Men det är klart att jag sitter mycket mer bakom ett skrivbord än är ute på fältet. Det är Caroline och hennes kollegor som är ute. Och det är de som gör det tuffa jobbet. Och det är också de tuffaste du skickar ut, kan jag tänka mig. Det är absolut de tuffaste vi skickar ut. Vi har ju fått Malmö stad satsar ju 50 miljoner i år på ökad trygghet. Utav dem får vi 2,9 faktiskt. Och det är ju inte så att vi skickar ut de nya som vi anställer för de pengarna. Det är inte de vi skickar ut i hetluften, utan det är Caroline och hennes kollegor som blir då frisatta från deras vanliga tillsyn och får jobba mer med den här typen av tillsyn. Så vi skickar inte ut gröngölingarna på det, och vi skickar aldrig ut dem ensamma. Caroline, det är alltså det vi pratar om. Ja, just det. Ni ser väl. Nej, men allvarligt talat, du är alltså en tuff brottsbekämpare, rutinerad och har andra medel att nå ut också. Men när du examinerade som miljövetare, var det detta du drömde om? Ja, på sätt och vis. Alltså, vi inspektörer är vi ju som sagt extremt engagerade i att nå en hållbar samhällsutveckling. Och då ser vi att det här är en väldigt viktig del i den, liksom, för att få en trygg och liksom, ja, till skydd för människors hälsa. Och ser vi att vi har stor nytta här, så det är klart att det är där vi lägger ner vår tid på. Liksom, för att, ja, det är där Malmöborna förstås nytta av oss som inspektörer och den kunskap som vi besitter. Jag måste där ändå är vi fråga gärna, faktiskt, jag är gammal sportjournalist, hur känns det? Alltså, att faktiskt åka ut där och stå öga mot öga, det är kanske inte någonting man gör utan problem. Alltså, vi befinner oss i de miljöerna hela tiden, varje dag. Precis som våra kollegor som jobbar inom räddningstjänsten och våra kollegor som jobbar på stadsbyggnadskontoret och tillståndsenheten och så. Så det är inga nya miljöer för oss överhuvudtaget, men nu gör vi ett mer samlat grepp, och det är det som är skillnaden. Vi har möjlighet att fokusera. Istället för att bara besöka den restaurangen som faktiskt har en skylt, så besöker vi den bredvid som inte har någon skylt alls. Istället för att besöka den bilverkstaden som har ett organisationsnummer, så besöker vi och kör rakt in i den som faktiskt bara är ett hål i väggen, som bedriver kanske mer storskalig verksamhet och släpper ut olja rakt ut i dagvattenbrunnen. Så det är det som utgör skillnaden, att vi jobbar mycket bredare tillsammans
inom hälsoskyddet och livsmedelsinspektörerna tillsammans med stadsbyggnadskontoret, räddningstjänsten och tillståndsenheten och också med statliga organisationer eller statliga myndigheter som polis och Skatteverket. Mm. Så att vi har riktade tillsyn på den informella sektorn. Men vad har hänt där ute? Vad har du varit med om? Ja, vi är med om en hel del liksom, men det handlar ju om liksom att det finns väldigt många människor som liksom utsätts, som befinner sig i en väldigt utsatt situation, som utsätts ännu mer. Så istället för att besöka till exempel husen i flerbostadshus och titta på hälsoskyddet där, så går vi ner i källarna. Vi går in i bilverkstaderna och ser att det är liksom människor som bor under extremt hemska förhållanden. Och det är ingenting som vi anser liksom når upp till lagstiftningen och är en del av liksom den utvecklingen som gör det hållbart enligt miljöbalken. Känns det bra? Det känns att väldigt kunna göra bra. Skillnad. Ja, det gör det, verkligen. Vad bra att du nämnde de andra delarna, för nu har vi er som exempel på miljöförvaltningen, men räddningstjänsten och tillståndsenheterna arbetar på samma sätt som ni. Vi arbetar tillsammans, precis. Ja. Och då har miljöförvaltningen i den här satsningen fått ett samordningsansvar. Och vi har väldigt stor tillit och känner våra kollegor. Och nu bygger vi också på med mer statliga som Skatteverket och polisen. Men Kerstin, vilket skydd har dina medarbetare lagligt? Dagligt, det vi kan få se dem är det som sagt. De är aldrig ensamma och de har larm med sig när de är ute. Det som vi skulle önska är att vi kunde få samma skydd som de statliga inspektörerna har, där deras personuppgifter kan sekretessskyddas. Säg det där en gång till. Har ni inte samma skydd som de statliga inspektörerna? Nej, det har vi inte. Enligt lagen om offentlighet och sekretess, eller ja, sekretesslagen. Mm. Sekretesslagstiftningen. Så lagen säger att Karolins skydd är mindre värt än exempelvis någon från länsstyrelsen. Men, ja. Men ni har fått uppgiften av staten? Ja, det är ett statligt uppdrag att bedriva tillsyn enligt miljöbalken. Men ni har inte samma lagliga skydd? Nej, det har vi inte. Ja, jag tycker det är förfärligt. Och det kan vi väl skicka med utredaren här. Att där borde ske en ändring i den lagstiftningen så att våra inspektörer, så att jag, om någon ringer och vill veta vem var inspektören som var hemma och tittade på källarbostäderna i min fastighet. Hon har ingenting där att göra. Jag vill veta vad hon heter och var hon bor. Och vill han veta vad hennes barn heter, så måste vi lämna ut det också. Vi får inte lov att sekretessskydda detta. Nej, men har jag förstått det här rätt? Alltså, Caroline har inte samma skydd som länsstyrelsens inspektörer. Nej, vad tänker du om det, Caroline? Nej, det är klart att det är någonting som man borde se över. Just om man jobbar mer riktat mot en informell sektor, så borde man verkligen se över lagstiftningen. Och sen är ju offentlighetsprincipen extremt viktigt. Men här ser vi inte riktigt att det skulle göra någon större nytta liksom, ja, för samhället. Utan det, ja. Så lagändringar, det vad jag förstår, det kräver du, Kerstin. Så här kan jag vi inte ha det. Tycker att det är ett väldigt starkt önskemål från vår sida. Resurser i övrigt, vad behövs? Jag tycker det är väldigt bra att Malmö satsar på det här. Mm. Det är toppen. Och för att det ska bli långsiktigt så behöver inte bara Malmö satsa på det, utan det behövs ju, om vi stör våra invånare med den här typen av verksamhet och så flyttar de till kommunerna runt omkring. Så en samlad insats med hjälp av statliga medel kanske skulle ju vara väldigt välgörande, för att en liten kommun har inte de möjligheter som vi har i Malmö att avsätta speciella resurser till att leta upp det här. Och det är kanske inte så heller att en kommun med 10 000 invånare heller kan göra det. Utan då får man jobba ihop i kommunförbund eller på något annat sätt tillsammans. Men att en gemensam insats för att störa de här verksamheterna tydligare, det tror jag hade varit väldigt välgörande. Och det är också ett medskick till Jonas Nygren. Det är absolut ett medskick till Jonas det också. Jag ser att han sitter och skriver, så jag hoppas att det är det han skriver. Så lagen, pengarna och samverkan kan man säga. Ja. För du nämnde i telefon att ja, det är väl bra att ni och Caroline och hennes kollegor gör ett fantastiskt insats och i det här avseendet rensar upp i Malmös gråa värld. Mm. Men vad händer i Skurup då? Ja, det kan man fundera på, och det är just därför som det måste ske samlat.
Och det handlar ju också om ett rättviseperspektiv från invånarnas sida. Att liksom alla medborgare ska kunna känna sig trygga att ta dem del av kulturlivet. Ja, då vet vi att nödutgångarna fungerar. Där finns ett brandskydd. Maten som serveras är säkert. Köttet går faktiskt att spara. Och ja, lokalen är alltså anpassad för ändamålet och så. Så det handlar ju om ett medborgerligt, alltså rättvist perspektiv också. Men flyttar skurkarna ut från Malmö till grannkommuner? Den risken skulle ju kunna finnas. Och det är ju någonting som vi får försöka liksom höra med våra inspektörer i grannkommunerna om det sker. I bästa fall så hamnar ju skurkarna bakom lås och bom, men det är ju inte alltid så. Denna mycket intressanta, överraskande och en smula chockerande berättelse därifrån så tackar jag Kerstin Åkervall och Caroline Tandefelt. Ja, tack så mycket. Tack. Och jag vill säga tacka dem än så länge, för som ni ser så behåller de mikrofonerna på. Är det så att någon vill ställa frågor under den gemensamma paneldiskussionen sen efteråt, i slutet av den ska vi ha lite frågestund, var välkomna, för det här är mycket intressanta saker de berättar. De kan också bidra med lite grann inspel till de som ska vara med i den panelen. Och de är, förutom Jonas Nygren, jag tar dig sist, det är från kommunstyrelseordförande i Södertälje, Boel Godner, och från Malmö, Katrin Stjernfeldt Jamme. Välkomna! Och välkommen upp, Jonas. Okej. Okay. Ja. Om jag uttryckte mig oklart på detta vill jag säga. Okej. Okay. Det är en fantastisk insats. Katrin i Malmö som jag vänder mig till. Det är en fantastisk insats vi hör om här. Hur har ni kunnat stötta från högre politisk nivå? Jag tänker att vi historiskt har sett att de gånger vi har fått till en riktigt bra samverkan med alla myndigheter egentligen, så har vi kunnat störa svartklubbarna, vi har kunnat störa den här typen av kriminella verksamheter. Och det jag kan känna är att den här tillsynen spelar ju stor roll för Malmöborna, som faktiskt liksom, att man klarar att trycka tillbaka den svarta marknad som ofta är förknippad med väldigt mycket annan grov kriminalitet ska säga. Och sen om man tar ett perspektiv, ett rent näringslivspolitiskt perspektiv, så för alla de företag vi har som sköter sig, som gör rätt, så finns det ju en extremt osund konkurrens från diverse krafter då, som förstör liksom både tryggheten och marknaden. Så att det finns så himla många ingångar och historiskt har vi då sett att när vi synkar våra insatser så blir de mycket mer effektiva. Så att en stor eloge till dem som är ute varje dag och tar den här fighten och står upp för det som är Malmöbornas bästa och företagens bästa i Malmö. Ska vi påminna oss om de tre benen som den här verksamheten står på, där brottsbekämpningen är ett sätt, alltså att använda kommunala tillsynspersoner i detta. Vad är de andra benen? Trygghetsskapande åtgärder tänkte jag på, socialt stödarbete och sånt också. Jag vet, du menar vår satsning kring trygghetssatsningen? Just det, ja. Okej. Okay. Nej, men vi satte i år 50 miljoner extra från kommunstyrelsen för att stärka trygghetsarbetet i Malmö. Och en viktig del handlar om insatser, sociala insatser för unga i riskzonen, där vi ser att just nu så har vi en situation där socialtjänsten jobbar med väsentligt många fler ungdomar som man har fångat upp. Vi har fler placeringar, vi har fler som har insatser, och där skjuter vi till pengar för att socialtjänsten ska känna att okej, finns behoven så ska vi ha musklerna för att gå in och ha rätt insatser. Sen är den här tillsynen är en viktig del, men det handlar också om insatser i den offentliga miljön, som fler trygghetskameror. Vi har ett samarbete med polisen där vi ringar in de mest brottsutsatta områdena. Och där finns också den diskussionen, ska jag säga, om okej, sätter vi upp kameror i detta området, skickar vi bara kriminaliteten vidare, narkotikaförsäljning till ett annat ställe. Och den risken finns ju alltid, men samhällets taktik måste vara att aldrig backa, utan störa och störa och störa och göra det svårt. Och flyttar kriminaliteten så får kameran också flytta och insatserna får skruvas upp. Och jag tänker att det är liksom samma metod vi måste ha här. Det ska vara svårt att inte följa lagen. Det ska inte vara enkelt att tjäna de här snabba pengarna vid sidan av. Så att belysning och kameror och den typen av hårda insatser jobbar vi med. Hur har ni inspirerats? Förlåt. Den typen jobbar vi med samtidigt som vi jobbar med liksom tillsynen och bygger upp ett kunskapscentra tillsammans med andra myndigheter och liksom gemensamt ringar in vad vi behöver göra. Så att hur har ni inspirerats av Södertälje i det här avseendet?
Ja, men vi har lyssnat på Boel flera gånger och sett deras resultat där de faktiskt har lyckats störa en hel del kriminell verksamhet. Jag skulle säga att problematiken i Södertälje och i Malmö skiljer sig delvis åt. Men de verksamheter som är med svarta och kriminella verksamheter, de har vi ju faktiskt inte bara i Södertälje och Malmö, men vi har hittat grepp och hantera dem. Och sen ser jag att alla kommuner som egentligen har gått före där kan visa upp, och vi kan knycka de verksamheter och idéer som kan göra skillnad i Malmö. Och sen så kan vi utveckla våra metoder och sprida dem till andra kommuner. Vad var skillnaden som du ville betona, Katrin? Jag tror att om man tittar på hur de här kriminella nätverken har varit organiserade och så finns det olika strukturer. Vi har sett en väldig förändring av åren. Ganska många år sedan nu så hade vi organiserade MC-gäng till exempel, som stod för väldigt mycket av kriminaliteten, omsatte stora svarta pengar. Sen har vi sett en förändring med mycket mer lösa nätverk där kriminella individer och bryter grupperingar jobbar på ett helt annat sätt än vad man gjorde tidigare, med starka gängtillhörigheter. Och i Södertälje har problematiken sett lite annorlunda ut. Så att det går inte bara att ta ett koncept och kopiera det, men just samverkan mellan myndigheter, där kan vi ju naturligtvis lära och göra lika. Boel Godner, KSO i Södertälje. Jag skulle säga att ni är båda två socialdemokrater, om inget har hänt sedan senast jag träffade er. Hur har ni gjort i Södertälje med brottsbekämpningen? Vi har en väldigt lång historia av brottsbekämpning, får man säga. Med grov organiserad brottslighet som letar sig in i väldigt mycket verksamheter i Södertälje. Och vi har ju gjort allt detta som Malmö gör idag. Och vi har skärpt tillstånden för alkoholtillstånd. Vi är ute och besöker alla krogar. När jag var ordförande i miljönämnden, bara som en passus, vilket jag var för innan jag blev kommunstyrelsens ordförande, så var vi ute på alla krogar i Södertälje tillsammans, en miljöinspektör och jag. Och det är ju en helt otrolig upplevelse förstås att få vara med om det, men det man ser är förskräckliga saker på jättemånga sätt. Och man kan störa och man kan göra allt det här, och det är jättefint det som Malmö gör, men till syvende och sist så handlar det om när polisen tillsammans med andra myndigheter på statlig nivå och kommunen förstås tar krafttag mot den organiserade brottsligheten och jobbar gemensamt. Det är då de stora skillnaderna sker, och när man tar tag i den svarta ekonomin som finns i Sverige och den svarta, nu finns det svart bostadsmarknad, det finns naturligtvis svart cigarettmarknad, alkoholmarknad, allt vad ni kan tänka er finns där ute. Och som kan gro på grund av system som vi har i Sverige idag. Alltså man underlättar det. Det är ingen hemlighet att jag är emot EBO-systemet och kopplar det till grov organiserad brottslighet. Och EBO-systemet är lagen. Ja, det är att flyktingar som kommer till Sverige kan första dagen bosätta sig var de vill i Sverige, om de kan ordna något eget boende. Och man uppmuntras att göra det. Och där har det byggts upp en marknad för att ta emot dem och styra dem till områden, så att man hamnar direkt i utanförskap och i skuldsättning. Och därmed blir ett offer för den här svarta marknaden som finns i Södertälje, i Malmö, i Örebro, i Göteborg, i Stockholmsområden. Och växer fram nu på flera håll i landet, vilket jag tycker är... Så EBO-lagstiftningen, det är ditt medskick till Jonas Nygren? Ja, det är absolut. Det är nummer ett. Och nummer två är att den svarta marknaden måste. Man måste göra jättestora insatser. För det här förstör Sverige idag. Och förstör så många människors möjligheter som hamnar direkt i det här och aldrig kommer ur det. För att man har skuldsatt sig. Man har lånat pengarna av den grova organiserade brottsligheten för att köpa sig ett hyreskontrakt någonstans för att slippa bo i Migrationsverkets anläggningsboenden. Och då är du i skuld hela livet och får göra alla de här sakerna, och man blir upptäckt av miljöinspektörerna i Malmö kanske, att man har det på det här sättet. Och det är väldigt svårt att ta sig ur det. Så det finns hur många skäl som helst, men det måste göras, men det är inte riktigt så det känns idag. Och miljöinspektörer, är det ingen lösning? Nej, men lösning, att arbeta på det här sättet, exempelvis. Ja, men miljöinspektörer och tillsyn när det gäller alkoholtillstånd och annat, det kan ju skrapa på ytan och störa och irritera
och göra viss nytta, det är jag helt säker på. Och att man också kan skärpa reglerna på lokal nivå, alla riktlinjer man har kring sånt kan man ha på den allra strängaste nivån. Men du kommer inte åt den organiserade brottsligheten med mera än att du ser det som en ekonomisk brottslighet. Mm. Och att Skatteverket och Försäkringskassan, Arbetsförmedlingen, kommunen, länsstyrelsen, alla finns med, och polisen framför allt. Katrin vill in här. Katrin från Malmö. Jag tänker den här EBO-diskussionen. Vi har ju från Malmös sida i drygt 15 år drivit på för att få en förändring av den här lagstiftningen tillsammans med Södertälje och Göteborg och några till. Och det har vi ju gjort för att vi ser att någonstans så växer det fram ett parallellsamhälle där man utnyttjar människor, man bor under extremt dåliga förhållanden, trångt och i misär. Man hamnar i en situation där man lätt lockas in i svartarbete, har svårt att försörja sig på annat sätt. Och att det här är grogrunden till så väldigt mycket av kriminaliteten. Så att jag skriver absolut under på att alla de system som i Sverige faktiskt, och där EBO kanske är det viktigaste, skapar den här segregationen, är förödande om man vill bekämpa kriminaliteten. Men sen samtidigt så måste man ju säga att uppdraget då, om man tittar på hur ska vi på allvar få bukt med den segregationen, då är jag övertygad om att alla myndigheter måste ha ett uppdrag att prioritera och göra gemensamma insatser. Det är väldigt lätt att jobba i de här stuprören, men de blir effektfulla först när vi gör det samordnat. När polisen och kronofogden och skattemyndigheten tillsammans med räddningstjänsten och miljöförvaltningen gör den här tillsynen. Det har vi sett liksom historiskt, att då blir det muskler bakom, och då blir resultaten väsentligt mycket bättre. Jonas Nygren, statlig utredare. Har du antecknat? Absolut, absolut. Lagstiftning i flera avseende, pengar, samverkan. Vad kan du säga om dessa? Jag ska inte säga krav, för det här är väldigt viktiga saker. Det är inte någon önskelista heller. Det här är väsentliga redskap de pratar om. Vad kan du säga? Nej, men jag känner igen alla de här synpunkterna när man själv satt i en kommun, och den frustration man känner över att vi lyckas inte, beroende på att det är väldigt svårt att samverka många gånger. Och när kommuner gör någonting och sen önskar man att länsstyrelsen eller polisen hakar på, så är det inte alltid lätt att få oss att jobba ihop och gå samma håll. Och det tror jag nog alla som har varit verksam i en kommun känner igen. Och det är väl det som är själva idén och tanken. För det kan man ju säga, att man kan ju tycka att det är lite lustigt att lösa ett stort samhällsproblem. Ja, men då inrättar man en myndighet. Men det är inte det som är själva poängen. Själva poängen är ju insikten någonstans att för att lösa de här problemen, då måste hela samhället agera gemensamt och se till att man använder alla de resurser som är. För jag tror också att även fast man på kommunal nivå gärna vill ha mer pengar hela tiden jämnt, så kan man ändå konstatera att det finns otroligt mycket pengar i systemet som kan användas mycket smartare och bättre. Hur då? Ja, men genom samverkan. Genom att man faktiskt ser till att olika aktörer kompletterar varann, istället för att, som det ibland kan bli, att man konkurrerar. Att man är väldigt tydlig med vilket uppdrag vi har och vad vi kan bidra med. Och så funderar man på, okej, men vad kan ni bidra med och vad kan man göra ihop? Till exempel när man gör saker, Skatteverk och lokala inspektörer gemensamt. Alltså sådana bitar för att angripa flera problem på en gång. Och jag tror att det där är så otroligt viktigt också för att upprätthålla tilltron till samhället och systemet. Jag pratade med Handelskammaren i Stockholm. Då pratade ju de om problemet att i många av våra förorter så vill inga försäkringsbolag teckna försäkringar med de lokala butiksägarna. Alltså när det liksom grundläggande servicen i många av våra områden inte längre kan finnas på plats beroende på systemet brister, då är det ju liksom allvarligt. Då måste man ju verkligen göra någonting och återskapa den här tilltron. För det är viktigt att påpeka att där det finns mycket brottslighet, där vet vi att det finns väldigt mycket brottsoffer också, som exempelvis Bore gav exempel på. Jag måste bara fråga Jonas, du säger att du känner igen allting, men känner du igen detta med att lagstiftningen skiljer när det gäller skyddet för de kommunala gentemot de statliga inspektörerna? Jag känner inte igen allt, men just den biten. Men det tycker jag också sätter fingret på att det finns så otroligt många olika frågor som man måste ändå lyfta. Och nu har vi bokat in då, så att jag ska ju träffa Boel och Katrin eller andra representanter från deras kommuner för att fånga upp synpunkter. För någonstans så tror jag att det är otroligt viktigt att vi ändå kan sätta fingret på alla de här utmaningarna, alla de här problemen. Och så får man fundera på hur ska man göra och ta ett samlat grepp. Och sen måste man ju inse att det är klart att nu har man jobbat i 20 år i olika insatser från statlig nivå. Så att det är klart att det kommer ta tid för att hitta nya sätt att samarbeta. Men en viktig grund är ändå att ta de positiva exemplen som finns
och sprida dem. För det är ju lite grann det här att det gör så otroligt mycket. Och man behöver inte alltid uppfinna hjulet på nytt för att använda gamla klyschan, utan det går att ta exempel och sen så får man fundera på hur kan man genomföra de liknande på ett annat sätt. Vi ska strax släppa frågan fri till publiken också. Men Katrin och Boel, det här som Jonas pratade om, ge oss de bästa tipsen till andra kommuner. För jag antar att det finns från andra kommuner än Södertälje och Malmö här idag. Finns det folk från andra kommuner? Finns det det? Vad har vi för kommuner här? Är från? Helsingborg, ja. Okej. Okay. Någon mer kommun representerad här? Det vill säga, vad är de bästa tipsen i brottsbekämpningen, men också det socialt stödjande arbetet och eventuellt tips ni vill ge på förslag till lagändringar? Boel? Jag kan börja. Det finns ingen quick fix. Det finns inget projekt som kan gå in i någon kommun och lösa de här bekymren, utan det är tvärtom. Ut med projekten, in med folk i de ordinarie systemen, in med allting i de ordinarie systemen. Kunskap i skolan. Jag påstår att det finns inget bättre förebyggande projekt än en likvärdig skola, och det har vi inte i Sverige idag, utan det är en segregerad miljö i alldeles för många fall som man växer upp i. Så det måste vi få till. Så ut med projekten, in med, i de ordinarie systemen, prioritera dem, samverka, och det måste vara lättare för oss att samverka med andra myndigheter. Katrin från Malmö tipsar om. Jag skulle säga att det vi har i centrum och haft de senaste åren är precis det Boel pratar om. Det är att minska skillnaden mellan skolan och bryta skolsegregationen. Och säkerställa att vi lyfter de skolor som har de tuffaste villkoren mest. Och vi ser en utveckling 6 år i rad med minskade skillnader och höjda betyg. Och jag tror i det långa loppet så är det ett sätt att visa. Dels att ta vara på de ungdomarna som går på de skolorna och deras kunskaper och talanger. Men också ett sätt att visa att men samhället är här verkligen för alla och ta vara på alla. För att annars, lite som du säger, det är ju också i de områdena där den här typen av svarta verksamhet och kriminaliteten finns. Det är också där brottsofferna finns. Och lyckas vi inte bryta det så skapar man en känsla bland en stor del av befolkningen med inte riktigt samma framtidstro som andra. Och den är förödande på sikt. För det är klart att varför ska man sköta sig om man tycker att samhället inte finns där för en på lika villkor som andra. Så att minska skillnaderna och klyftorna. Att se att när vi jobbar liksom, och det är väl det som jag tycker är positivt i detta arbetet, är att vi kan jobba med både miljöfrågorna och säkerhetsfrågorna och de sociala frågorna och trygghetsfrågorna verkligen i ett. Att man löser många problem genom att liksom synka de här verksamheterna. Men också att säga att det här är långsiktigt arbete. Inte så, man kan testa verksamheter och grepp i projekt. Men det måste finnas en plan för hur man gör det som riktig verksamhet när man ser att det ger resultat. Och inte tro att det löser sig så här. Utan vi behöver hålla i och flytta sig problemen, så hänger vi efter. Och då ser vi till att ändra våra verktyg efterhand som det behövs. Välkommen in med frågor, och jag menar frågor som rör det vi pratar om här. Inte PR för något annat evenemang på andra sidan torget, utan vill ni fråga något om det som finns här, så var välkomna. Vi försöker få fram en mikrofon till dig, och om vi inte har fått den så kommer jag att upprepa din fråga. Men det vore jättekul att höra vem du är. Där Ludde kommer inte med en ljudteckning, han är det. Han kommer med en mikrofon, och du är. Och är här tillsammans med några av mina kollegor. Ska vi säga att det var Pia Bergman som arbetar på Skatteverket? Ja, och jag har några kommentarer. För att samverkan pratar man alltid om i sådana här seminarium. Och det är klart att samverkan är lösning på mycket. Men om vi inte har sekretesslagstiftning som gör att det är möjligt att samverka, så är det bara floskler. Så att det som man måste se till hos lagstiftaren, det är ju att vi har en praktisk möjlighet att samverka. Idag kan vi inte gå ut tillsammans med andra myndigheter. Vi kan inte lämna över information till de som behöver ha det. Och vi får inte heller den informationen som vi behöver ha för att agera. Men Pia, hur skulle en lagstiftning om samverkan se ut? Det är ju en sekretesslagstiftning som behöver ändras. Att vi får lämna över den information som andra myndigheter, andra behöver för att agera för ett tryggare samhälle. Det måste vi se till. Och sen kan jag också bara säga till att vi skickar ut våra personer som kontrollerar allt från kassaregister till ut och reviderar och sådana saker. De är inte heller anonyma. Och vi utsätts för väldigt tuff påtryckning, hot och stämningar och allt som kan
försöka påverka de som vi skickar ut, vilket gör det ibland svårt att rekrytera personal att göra de här jobben. Och då måste vi också få ett stöd där, även hos polisen, att när vi brottsanmäler de här bitarna, att polisen tar hand om det, för det är en fråga, en demokratifråga. Och där skulle jag tycka att det var jättebra om polisen hanterar alla de här myndighetsangreppen centralt och såg det också som en demokratifråga. Ja, du hörde det, Jonas Nygren. Den applåden är... Den ensamma applåden var till Pia Bergman från Skatteverket. Är det fler frågor så välkomna, men Jonas, vill du kommentera det här? Nej, men det... Eller ja. Det är ju en viktig sak du lyfter. Och samtidigt, det är ju det som är själva poängen. Det här är ju... Det är ju lätt att säga, men det är ju lite mer komplext. Och att det är ganska mycket som man måste fundera på. Och allting som görs kommer ju få konsekvenser. För det är ju klart att det finns ju en poäng varför man har en sekretesslagstiftning och så. Så att det är svåra frågor. Men jag tror ändå att någonstans måste man ändå säga vad ambitionen är. Ambitionen är att utnyttja alla våra gemensamma resurser på ett bättre sätt och fundera på vad man kan göra. Och samtidigt är ju samverkan otroligt svårt. Jag menar, det är ju svårt att samverka internt i en kommun. Och då kan man tänka sig hur det blir när man också passerar myndighetsgränser på ett annat sätt. Så att det är klart det är svåra frågor. Så. Får jag ändå fråga, vi har pratat väldigt mycket om problemen och jäkelskapen just nu, men hur bra kan det här bli? Om vi får ordning på sysselsättningen, stödjer det civila samhället, om vi får bekämpa brotten, hur bra kan det bli? Ge oss en vision av ett bättre samhälle, Katrin Boel. På en skala 1-10 kan det ju bli jättebra. Nej, men jag tänker det är klart att om vi verkligen får en struktur så vi får bukt med segregationen och skapar lika möjligheter för alla, så kan det bli hur bra som helst. Men det vi vet är att det är ganska trögt, att det jobbet aldrig kommer att bli färdigt. För även om vi lyckas så behöver man liksom fortsätta utveckla metoderna. För det kommer alltid att finnas olika problem som vi behöver hantera. Det är ju ingen som tror någonting annat. Men det är klart att det kan bli väsentligt mycket bättre än idag. Och det handlar bland annat om sekretessfrågorna. Och det handlar om hur vi faktiskt kraftsamlar kring olika problem och har det väldigt tydliga uppdraget. För att även om vi har olika lagstiftning som styr socialtjänsten, som styr vår miljöförvaltning, som styr tillståndsgivningen, så någonstans har vi en gemensam uppgift, och det är ju säkert att samhället utvecklas så bra som möjligt. Men vi måste veta att vi har... Ja, men delar i det arbetet vi gör ser olika ut från de olika myndigheterna, men det gemensamma målet är gemensamt. Och där får vi till det arbetet bättre, så kan det bli väsentligt mycket bättre. Jag kan tänka mig att det tillför samhället resurser, det ökar tryggheten, det finns en rättvisa i detta också. Jonas? Nej, men apropå det här med alltså väldigt mycket handlar ju om att klara av att definiera ett problem och säga att här har vi ett samhällsproblem, och samtidigt så får det ju inte slå över så att det känns hopplöst. För ibland kan man nästan känna att när det diskuteras utifrån de här frågeställningarna så blir det lite så här, gud vad tungt, gud vad jobbigt. Och då måste man ändå säga att jag menar, det görs otroligt mycket, och det som egentligen är själva syftet är att möjliggöra för människor att göra livsval, att man själv ska kunna göra de här valen. Då är skolan viktig. Då är det viktigt att få ut människor i arbetslivet. Så att det är ju liksom det som är så spännande med just det här området, att det är ju inte en enkel lösning, det är otroligt många lösningar, men när man gör saker ihop så har vi sett många exempel på att det faktiskt går att röra sig åt rätt håll. Så att jag tror ändå att liksom det som är viktigt nu är ju att man har valt att på nationell nivå ändå säga att det här är en prioriterad fråga. Det ligger hos samordningsministern. Det finns ett reformprogram som omfattar 11 miljarder, varav 10 miljarder går in i ordinarie linjeverksamhet och 1 miljard liksom, ja, specifika kort projekt. Kort slutord, Boel och Katrinsson. Ja, men Sverige är bra. Jag tycker vi ska vara optimister och positiva. Vi har det bästa systemet i världen om det funkar, som jämnar ut skillnader mellan människor, och så vi får se till att få det att funka och inte förstöra det. Och sen finns det exempel på när det faktiskt går bra, som Tore 2 kanske några har hört talas om, den stora myndighetsgemensamma insatsen som gjordes mot grov organiserad brottslighet i Södertälje, där man faktiskt fick bort det. Eller inte helt och hållet naturligtvis, och det kan gro och alltihopa det där, men det blir ju skillnad som natt och dag efter detta tillslag som polisen gjorde. Katrin, slutord? Jag skulle vilja säga att under hand, när man gör de här insatserna, när samhället är framgångsrikt
och slår tillbaka mot de här väldigt grova kriminella, då får det ofta en initial effekt där man slår tillbaka mot samhället, där man skapar oro, där man skrämmer inspektörer om de är från Skattemyndigheten eller miljöförvaltningen, där man går ut och förstör för grannar och så. Och det är just i det läget, när man faktiskt liksom flyttar fram positionerna från myndigheterna, att det också är då myndigheterna gemensamt står upp och visar att nej, men vi är starkast, vi kommer att slå tillbaka. Det är liksom inte lönt att bråka med samhället. Och där får upprätthålla liksom förtroendet för demokratin och säga att oavsett vilket bostadsområde man bor i, Södertälje eller Malmö, så finns samhället där. Och för att folk ska orka ta de här arbetena så krävs det att man faktiskt synkar en del processer. Det här med lägenhetstillsynen och hur fastighetsägare kan jobba för att faktiskt se till att man har ett bestånd som är i skick och hyresgäster som faktiskt ska vara på plats till exempel. Det krävs att andra myndigheter som polisen finns där och backar upp när det behövs. Tack Katrin, nu känns det faktiskt lite bättre när du säger så. Så bra. Ja. Till Kerstin Åkervall och Caroline Tandefelt som är inspektören och miljöchefen i Malmö tackar vi så väldigt mycket. De fantastiska teckentolkarna som har gjort det här illustrerat det vi har sagt på ett väldigt fantastiskt sätt. Boel Godner, Katrin Stjernfeldt-Jammer och Jonas Nygren. Tack ska ni ha allesammans. Tack. Tack så mycket. Tack.